och då hade jag blivit så här slagen och mobbad och det, så här, hade ingen, stod upp i skogen och tänkte om jag hoppar från det här berget så dör och tar det slut och slipper jag må så här. Och det var den känslan som följde med mig hela, om jag bara dör så slipper jag må så här. Och den följde med hela vägen upp till vuxen ålder liksom. Du vet, syns. Ja, syns och gör någonting typ så här estetiskt. Mm. Så och det där följde jag också med mig hela livet. Liksom. Vilket har blivit ett jättebra verktyg. Ja. Båda två har blivit verktyg, kanske den ena mindre bra. Vi kommer komma in på den liksom. Men det här med att vara barnskådis och sådär och offentligt hamna i någonstans i rampljuset, vilket det blev. Kan du se att det blev någonting negativt för dig? Nej, kopplar du vad jag menar? Det var inte så. Det var väl bara som en liten paus liksom. Mm. Men sen man märkte inte, det var inte så att direkt det sprang efter folk på stan och ville ha autografer. Jag var inte Justin Bieber direkt liksom. Så det var inga tjejer som satt och planchade på dig där i bagis flickrum där i... Det var det inte. Det kom senare. Ja, men det kom i alla fall. Men jag har ingen satt upp någon bild på. Så händer det liksom, nu ska vi gå in lite på så här, klassiskt Dostojevskij, brott och straff och sådär. Din första dom, 2005 va? Ja, 2020, eller första dom, jag torskade alltså, ifrån, första fängelsestraffet ja. Det kom januari 2006. Mm. Precis, men jag hade ju, det var ju domar hela vägen, hela min, från barndomen upp till det. Så var ju straff. Var det domar som regnade varje år. Så precis på det traditionella sätt så hade du liksom någonstans byggt upp och så tar man på utmattning. Kan du se det som en stökig kille eller var det bara en kille som var alltså jag var ju en absolut, alltså det är klart, jag gjorde ju brott varje dag liksom, förstår du, hela min det gjorde jag ju, klottrade och förstörde saker bara hela tiden. Och sånt liksom. Men jag var inte den här bråkiga, förstår du, för att jag fick bara stryk hela min uppväxt liksom. Mm. Men jag minns tydligt när det vände liksom, när jag förstod att jag behövde vända på det här för att jag ville bli kriminell. Mm. Alltså du vet, lite tyngre, och då tänkte jag så här, då kommer jag inte få stryk. Så gick jag runt och tänkte i flera månader liksom så här, hur Jag föddes ett sånt hat inom mig på grund av att jag hade fått stryk och sånt. Så tänkte jag så här, jag måste. Och sen så till slut så tänkte, frågade jag mig själv, är jag beredd att gå hur långt som helst för att aldrig någon ska slå mig igen? Liksom. Mm. Då var svaret ja. Och då kom de här tillhyggen och andra vapen och sånt där in i bilden. Och då blev det ju en helt annan sak. Liksom. Du var en helt annan kille. Ja, och det var efter den. När man märkte liksom att du kan vinna ju mer galen du är liksom. Mm. Sådär. Och det var ju för att jag är en snäll kille i grund och botten. Förstår du? Verkligen. Och det märker man ju nu liksom att man... Så det där var ju masker och egentligen rädsla, fruktan och hat och massa grejer som hände. Så människor kan ju få den där ondskan på sig på grund av att livet är så kaos runt omkring. Du skapar ju liksom. Du kan skapa monster genom mobbing och genom elakheter och sånt där, absolut. Det är hemskt. Det är verkligen hemskt. Men när du hamnade på anstalt, hur var du då? Alltså, var du skön bara? Jag var skitjobbig. Alltså, jag kan säga så här att den elakaste pliten där inne slutade... jobba 2 månader efter jag kom in. För att, så jobbig. Så han sa upp sig liksom. Så, vad gjorde du med hans liv? Alltså, från morgon till kväll bara. Jag tänkte så här, flagga bara, hela tiden. Om det är jobbigt och hetsa och stressa och du vet. Förstår du? Och var elak och sa fula saker och sådär. Så det var ju bara ett utåtagerande. Men det hände också en grej. Det var en snubbe som dog framför ögonen på mig. På en kompis där inne, förstår du? Så... Och det där rörde upp, för det, jag var liksom riktigt, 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 riktigt dryg då från första stunden jag kom in. Mm. Men det blev så... Var satt du någonstans? Jag satt på Gävle. Ja. Så jag kom, och det är en... Behandlingskåk? Det är en behandlingskåk med motivationsavdelning där du ska sitta 3 till 4 veckor. Mm. Och jag var ju där i över 4 månader för att de vägrade skicka över mig liksom.
Aje satt där också. Jag var här med en av de första jag träffade där inne. Mm. Men det var så att det var en dag så var en av de här killarna, han heter Jimmy från Gottsunda, han var 34 år gammal, hade fyra barn, han skulle mocka efter 10 dagar. Mm. Han var världens finaste kille liksom, så han var städare, så det var så här fem avdelningar där låst dörr, fem celler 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 där låst dörr. Och sen ett pentry med en plitkur i mitten med pansarglas liksom. Mm. Och då var han ute och städade. Och han sa så här, han var helt vit i ansiktet, så han sa så här, du, jag mår inte bra till dem, till vakterna. Så sa han så här, jag mår inte bra om jag känner att jag är sjuk liksom, så här, jag åker inte städa. Mm. Och då sa de så här, om du inte städar får du arbetsvägran. Okej. Och då vet ju att om du får arbetsvägran, då kan ju ge dig 10 dagar till liksom. Och han var ju precis på väg ut. Så han ville inte ta det, så att han fortsatte städa, men så till slut så lutade han sig framåt och bara spydde blod på golvet. Mm. Och sen så kom, du vet, och då sprang vi fram liksom och bara sparkade på kuren liksom. Så hej, du vet, ring ambulans nu liksom. Och då, för att det hade varit 2 upplopp där innan, så trycker de på larmet istället, förstår du. De kom och boxade in oss alla och låste in oss, och ingen ringde ambulansen. Mm. Och jag satt här och på den avdelningen, och Jimmy satt där på den avdelningen, och en kille satt med honom. Så jag bara, sa pam, du vet, så här, hur mår han? Och sen efter 25 minuter så ropar killen då, typ, han andas tyngre och tyngre och så ropar han så här, nu har han slutat andas. Och så flaggar vi på en gång. Vi har flaggat under hela tiden. Liksom, bam, bam, bam. Och så sa vi liksom, ej, nu han andas inte, ring. Och då ser vi liksom att de lyfter. Då först lyfter de telefonen och ringer. Och sen 20 minuter efter det kommer ambulansen. De bär ut honom död framför våra ögon. Var liksom. Vad sa du? Var ju redan, ja, han var död liksom. Och vi gör värsta, Johan mäler det här, och du vet, vi, alltså det var sånt hat liksom som kom då. Och så sa de så här till tidningarna så här att, ja, vi har hittat ett föremål med misstänkt narkotika i hans cell. Mm. Och det var en flaska med misstänkt, det var vatten, förstår du, det var hans gymflaska liksom. Mm. Så när flaskan kom tillbaka från SKL, det var ju liksom, det var bara vatten, men då stod det ingenting i tidningarna. Nej. Som de hade. Det var ju så, och då efter det så bestämde jag mig liksom så här, okej, det blev en ilska i dig. Ja, det var ett sånt sjukt hat alltså. Ja. Jag tänkte, sen det hände grejer, det var en av de här vakterna, han blev knivhuggen på cykel. När han cyklade hem från jobbet, och det hände grejer alltså, förstår du, det var ja, så och du vet, alla de här, så det var så starkt vi mot dem liksom. Mm. Och det hade jag ju redan sen innan, men det där var någon så här droppe, förstår definitivt. Du definitivt trivdes du i det här vi och dem känslan? Ja, alltså jag, det kan man ju också göra, koppla liksom, få samhörighet absolut liksom. Och jag trivdes på kåken också liksom. Jag hade liksom inga, det var inte jobbigt för mig att sitta. Nej. Överhuvudtaget. Det var ju, ja, och sen så träffade jag ju liksom, jag var ju ung, jätteformbar. Mm. Jag träffade Aje som var liksom, han var ju ledare för X-team i Göteborg. Mm, precis. Och han var ju, och så träffade jag andra killar där inne också, som någonstans formade din kriminella identitet. Precis, så sitter jag liksom på där, och så för 4 månader får komma över till behandlingsavdelningen. Mm. Och sen efter när jag var inne på behandlingsavdelningen så kommer de och sätter sig ner till mig, och så säger de så här, du är i behandlingsbar. Hur kändes det? Jag hade ju gjort en sån undersökning på rätt psyk för på, du vet, en sån här, den här undersökningen man får på rätt psyk. Mm. Och där hade jag ju också stora fått, lilla. Lilla. Ja. Och där hade jag fått papper om, du vet, att det var fel på mig, att jag inte kunde känna vissa känslor och sånt här. Sånt. Men det var inte sant, förstår du. Men det var ju också sjukt, för att när de gjorde den här undersökningen på rätt psyk, då hade jag inte blivit dömd än. Så de frågade så här, hur kändes det att göra det här brottet? Och jag bara, jag har inte gjort det här brottet. För så jag hade ju nekat. Och då sa han, han är känslokall. Alltså, det är ett systemfel hur de där undersökningarna. De borde gjort den i efterhand. Men... ja, men och sen att alla vi som har gjort den undersökningen får i princip samma papper. Det är som att de bara tryckt på enter liksom.
Och du är ju redan i en skakad situation när du sitter häktad, och du har ju ett speciellt mindset, och du vet, förstår du? Så att det blir inte så. Så vi egentligen kan säga att många av dem som sitter i en Sverige på rätt psyk och sådär är helt fel, det är helt fel. Bedömningen är lite konstig. Bedömningen som görs på rätt psyk är många gånger är väldigt alltså ensidig, förstår du? Jag förstår. Och sen vissa behöver ju sitta på rätt sikt, så absolut, men det är inte alltid helt. Så att, men så fick jag komma därifrån, från den där, då sa de mig det är i behandlingsbar, då blev jag förflyttad istället, för jag skulle egentligen få komma till behandlingshem som alla andra fick liksom, men typ Hatten och sådana här ställen. Ja. Men då skickade de mig till Svartsjö istället, så, och då träffade jag, och sen när jag var på Svartsjö så träffade jag Iksan, så jag satt med Iksan, jag satt med Chief, jag satt med Mario och de här, du vet. Och sen så vi hade ett stabilt crew där inne liksom, och då började jag intressera mig för rån och sånt här som sig bör. Ja, men när man sitter där inne, ja. Och sen hade jag liksom så träffade jag en tjej också, så, men hon, när jag var där inne så fick jag höra då från en vän att hon hade tagit Jojo, alltså. Okej, heroin. Och då kände jag så här, det här kan jag inte ha i mitt liv. Och så ringde jag henne så här, jag kan inte träffa dig längre liksom. Och då sa hon så här, om du lämnar mig, jag tar livet av mig. Och då blev jag sned för att hon sa så. För att, hur många gånger har man inte hört sådana här saker liksom, folk säga och aldrig göra. Så man tänker inte att det är på allvar så. Som hon gjorde det? Ja, men den natten så gjorde hon det. Så det var så sjukt jobbigt. Alltså, du vet. Det var, så du vaknade upp med det där liksom. Och så bara, uff. Hur känns det att prata om den här grejen just nu? Alltså att tänka på den alltså, någonstans. Det gör det. Slår du på dig själv? Nej, alltså jag vet ju att man kan inte hindra människor från att ta livet av sig. Men den händelsen följer mig. Och sen kan jag säga vad som helst i en intervju. Men jag kan säga den händelsen följer mig i livet. Alltså, det gör den. Men däremot så vet jag också att det finns mycket man kan göra i nu. Genom det sättet som jag lever. Att förhindra att människor ska gå denna vägen. Liksom. Vi ska komma in lite på det lite senare. Jag har lite marginaler till just den grejen. Men i alla fall i den här sinnestillståndet som jag var i. Du kan tänka, först har jag varit med om en våldsvåg från allt det här som hände. Så bara skadat hur mycket människor som helst. Sen har det livet hunnit kapp mig. Jag sitter på kåken. Sitter på kåken, allt det där. Och sen dör Jimmy framför ögonen på mig, allt det här. Sen får jag höra att jag är behandlingsbar. Sen skickas jag dit. Sen får det här börja liksom redan på permissionerna. Vara ute och reka värdetransportslån och sånt här. Och i den här kaosen så får jag en telefon liksom från Finland. Okej, svara vid den här tidpunkten. Så är det, bara sådär? Så är det i kinesen liksom. Bara sådär? Ja, så. Hur? Nej, jag hade varit Chief Boy där inne liksom. Så det var helt... Just det, Chief, ja. En bra kille. Han är fin. Ja. Träffar han ibland. Ja. Men så Chief löste... Chief är en gemensam vän till oss. Han... En Chief, mitt Chief, jag glider genom city. Någon vad de kan titta, men de stoppar inga business. Det är den från programrebellen. Ja, från programrebellen. Östermalms Chiefen. Men... Leo, kartellen. Ja. Vad hände? Hur liksom gick? Det känns som du bara pratat med Leo också om det här och Kaka också, att det här liksom, det bara gick så snabbt. Ja. Vad hände? Nej, men det var bara så här att jag rappade ju, förstår du, så jag rappade ju på hela den här voltan och så där. Har ju med mig det sen barnsben. Och sen så sa han bara den här programförklaringen. Det här är vad vi ska göra liksom. Så det var det sjukaste samtalet jag haft i hela mitt liv. Men du kan ju tänka dig liksom så här, först och främst man vet vem han är, alla vet vem han är, förstår du. Och så får man prata med han och du är liksom 20 bast, förstår du. Och sen och han säger, bro, nu du ska vara med oss, nu vi ska göra det här. Och sen bara, vi ska förklara krig mot de här och de här och de här och de här, du vet. Det var bara så här, regering, polis,
rättsväsende, journalistkåren, du vet. Jag bara, okej, har vi beef med journalistkåren? Jag läser inte ens tidningen, förstår du? Men det var så, såna grejer. Och, men det var också så här att vi ska, han sa ju också att vi ska belysa problem i samhället, förstår du? Och du vet, de här utanförskapsområdena. Så det fanns med den här politiska vinkeln. Tankegången. Så. Och sen fick vi tag på Jacko. Och sen kom de här låtarna typ bom bom, du vet. Och det, ja, det var ju en game changer helt liksom.